inte full pot, för han gjorde, fick en svartflaggare i sista omgången, så han hamnade ju nere på. Stefan Persson, han sätter upp ett högt tempo från början med Ludvig Fjällman bakom sig. Fjällman som jag har följt genom juniortiden har ju förkat upp sig en hel massa klasser mot vad han visade upp då. Det är Stefan Persson, det är Ludvig Fjällman, det är Niklas Brandt, Staffan Nilsson. Persson laddar hårt, Fjällman åker ju absolut underbart bakom med VM. Det är Stefan Persson, det är Fjällman. Fjällman har ju bättre väghållning på VM. Ja, han har lite bättre fart också. Det gäller ju bara att hitta luftledningen i fastighetsspelen här. Det är i ledningen Stefan Persson, det är Ludvig Fjällman. Niklas Brandt på tredje plats. Brandt som är på väg mot sin absolut bästa tävling i karriären, tror jag. Andra passet förra, tredje på gång här. Stefan Persson med Ludvig Fjällman. Ja, Persson får en liten lucka där på Fjällman. Stefan Persson och Kasa MC. Fjällman satsar. Jag tycker att han åker helt fantastiskt där på andra platsen. Fjällman når så fint med VM-en. Det var rika oroväckande om vänster framhjul där. Frågan är varför. Det är Stefan Persson. Jag kan inte snabbt av. Ludvig Fjällman ligger strax tillbaka om med VM-en. Fjällman provar lite andra spår och åker ruggigt fort. Går han ut långt ut där. Så försöker han komma in på inner, men det är... Han kom på inner! Men det blir Stefan Persson! Han får stopp, Fjällman! Innan mållinjen! Och Niklas Brandt på väg mot en andra plats! Niklas Brandt på en andra plats! Trea Staffan Nilsson!